Och ni, du lever i en relation och du är med, eller? Jag tänkte bara kolla om det fanns någon option annars för någonting annat. Det är ju en del av det här programmet. Mm. Jag ber om ursäkt för min partners fråga här. Nej, men ni har partner, så då behöver vi inte oroa oss. Nej, ingen av oss. Men det är, vi har alltså så, det är, vi är bra. Vi är jättebra. Vi återkommer igen. Det är bra. Ja, det är så kul. Vad ostelt det här blev. Nej, det här blev inget bra. Jag bara skojar. Det var när man satte det här formatet, så var ju det en del av programkonceptet. Då måste man kanske få fråga. Det är det.